Moa Johansson heter jag. Jag är vd på Containing Greens. Containing Greens är ett företag där vi utvecklar teknik för att odla grönsaker i arktiskt och subarktiskt klimat. Vi ser ju möjligheten att i och med de nya industrierna som kommer upp här i norr att faktiskt kunna samverka med dem för att kunna odla bättre. Det kommer komma mycket mer spillvärme och spillvärme är någonting som vi inte riktigt vet hur vi hanterar. Så den värmen ser vi ju möjligheten att ta tillvara på och göra någonting gott av istället för att bara släppa ut den. Med hjälp av LTU så har vi ju nu fått då en sommarjobbare i sommar som kan hjälpa oss. Som ett litet företag så är ju en person extra någonting som gör att vi kan arbeta på en högre hastighet än vad vi har gjort annars. Och att få in en person här gör ju att vi kan lägga lite extra fokus på det som vi inte har kunnat fokusera på för att vi måste prioritera. Och istället för att Rebecca då hade kanske jobbat på ett stort företag så hade det kanske inte gjort så stor skillnad. Men för oss så gör det den stora skillnaden att ha den här extra hjälpen. Och att kunna ta in någon som också pluggar och läser som nu Rebecca i industriell ekonomi gör ju att vi kan använda hennes kompetens som hon har lärt sig under utbildningen för att ta vårt företag vidare. Så det har varit fantastiskt bra. Mitt namn är Rebecca Olsson och jag pluggar civilingenjör i industriell ekonomi och har nu fått möjligheten i sommar att jobba på Containing Greens och först och främst ansvarig för att kolla upp hur produktionen av Containing Greens odlingssystem ska kunna se ut och vilka möjligheter och alternativ som finns där. Jag tror jag kan bidra med en annan infallsvinkel än vad Moa, Adrian och Elinor på Containing Greens har haft innan i och med att jag kommer från en annan utbildning och sen har man ju som alltid olika livserfarenheter och tidigare arbetslivserfarenheter. Det största värdet har ju varit att Rebecca kunnat lägga sin tid på detta. Vi är inte så många som jobbar här och att ha en extra då gör väldigt stor skillnad i att kunna lägga tid på annat som vi annars inte hade hunnit göra. Så det har varit väldigt värdefullt i den betydelsen. Det bästa med att ta in studenter är ju precis som vi var från början att vi hade inte erfarenheten av att jobba på stora företag sedan tidigare till exempel. Så att ta in andra som har ungefär samma bakgrund, att kunna komma in med en blank sida. Att inte ha tidiga rutiner inne i sig utan att man faktiskt kan bygga det på nytt. Och att göra saker som man själv vill och inte ut efter att någonting har fungerat på ett annat sätt sedan tidigare. Tror vi är jättevärdefullt och att inte begränsas av de normer som finns inom företag sedan tidigare. Utan att kunna skapa det som man tror funkar bäst och som förhoppningsvis blir det bästa i slutändan.